God kväll. Tänkte flika in lite med tanke på börsens negativa humör idag. Generalindex på Stockholmsbörsen gick ner med cirka 3%. Mina aktier följde med ner och till och med mer än så, 5% ner idag. Och det är jag såklart inte så glad för. Men samtidigt så hade jag en bra dag igår då aktierna steg med 3%. Och vad jag egentligen tänker säga med detta är att jag bryr mig inte så mycket om vad som händer på en enskild dag som idag eller som igår. Det har gått lite upp och ner här sista tiden, lite varannan dags humör på börsen. Och så även bland mina aktier på min portfölj. Men som sagt, jag tycker inte det är så viktigt att titta på vad som händer på en enskild dag, utan det viktiga är att titta på vad som händer över tid. Och om jag tror på mina bolag, om ingenting särskilt har hänt, så ser jag heller ingen anledning till att ändra på något bara för att börsen blir lite tråkig. Så jag har inte gjort några ändringar idag. Det enda som man egentligen kan tänka på, som jag tänker på ibland, det är om någon av de aktierna som jag har skulle falla extra mycket och jag ändå har tänkt att fylla på just i den aktien, så kan det ju vara ett lämpligt tillfälle att göra det vid en större nedgång. Jag gjorde till exempel så förra veckan vad gällde Technion som jag då köpte lite mer i till exempel. På en av de dagarna då Technion gick ner några kronor. På så sätt fick jag ju då ett bättre anskaffningsvärde än om jag hade köpt den på någon av de andra dagarna i veckan. Men annars så tycker jag inte att det finns någon anledning att hetsa upp sig för att börsen går ner en enskild dag. Däremot om det skulle gå ner mycket flera dagar i rad eller under kort period, så är det klart att då är det någonting som är oroväckande. Men en enskild dag, det hänger jag inte upp mig på alls. Det jag däremot hänger upp mig på är vad som händer imorgon. Då har ju Angley Gaming och framförallt Spekta sina presentationer och sina delårsrapporter för första kvartalet som jag nämnt tidigare. Jag kommer följa Spektas presentation via nätet live under förmiddagen. För jag tycker att det kan vara intressant att höra vad VD:n för Spekta har att säga. Och inte bara läsa en kort sammanfattning. Så det ser jag fram emot imorgon med spänning. Spekta är mitt största innehav, så därför har det extra stor betydelse och vikt för portföljen. Men det är imorgon det. Jag återkommer säkert med en rapport om vad som har hänt med Spectas och Angry Gamings rapporter imorgon. Tack för nu. Hej.